viktigaste punkter. Vi har haft ett 100-tal montrar. Alla har kämpat och varit extremt fina montrar efter året, tycker jag, när jag har gått runt och kollat läget här. Det var riktigt roligt. Alla har blivit riktigt inbjuden till och så. Men det är ju givetvis en av alla dessa montrar som har på något sätt stuckit ut. På något sätt har man gjort ett arbete som gjort att man har känt sig välkommen och informationen har varit suveränt bra. Och det är en stor ära som jag presenterar årets monter. Företagarförening som har blivit 2012 års monterpris. Välkomna fram! Fortsättningen på företagarföreningen. För att det inte ska bli allt för tråkigt i längden och vi kan gå på picknick, så har vi 6 stycken inval i en picknickförpackning. Och då får vi samma. Grattis! Tack ska ni ha. Tack ska ni ha mycket. Och priset var fantastiskt fina bilder, 6 stycken, som kan använda lite gäng.